Hej, Niklas på V-Parts. Idag ska vi titta lite närmare på våran XXC70 som vi brukar kalla den. Vilka delar har vi monterat på den? Hur har vi fått den så hög? Och den mest ställda frågan, kommer vi sälja det här kittet? Bilen i grunden är en Volvo XC70 T6, automatlåda och en summum. Så den har en hel del utrustning då, som taklucka, parkeringssensorer runt om och den här trevliga bruna inredningen. Så det vi har gjort här då, det är att allt strukturerat har vi lackat ner då i blanksvart. Och som ni kan se då, så är skärmbreddarna lite bredare. Cirka 3 cm bygger de här då mot för original. Och de här är ju en produkt som vi har hållit på med väldigt länge, lite nu och då. Björn på B8 prototypverkstad som har hjälpt oss med det här då, så att de är även svensktillverkade, vilket är väldigt kul. Ja, och som ni kan se då, så har vi sparat några mattkromade detaljer som runt dimljusen fram. Och även sideskafsen är ju våra egna då, i mattkrom eller silver skulle man kunna säga. Och så förutom det så har vi även monterat ett Big Break Kit som vi håller på att testa. Vi har det både på den här och på våran V60 då. Men tittar vi på det här så har vi valt den i guld. Och vi ska justera färgerna lite grann på det här. Vi ska göra loggan lite mindre. Den har några små justeringar då för att innan vi kommer lägga upp det här då till försäljning i webbshoppen. Och även grillen då, även den har blivit blanksvart den också. Och under grillen då hittar du våran powerled-ramp som du också hittar ett exemplar av uppe på takkorgen då. Takkorgen är också en helt ny produkt som vi håller på att utveckla. Det här är första provet. På båda sidorna bakåt så sitter det 2 stycken av dessa extra backljus då, som också är färdiga hål för montering då i takkorgen. Och för höjningen då så har vi tagit de längsta stötdämparna som passar både XC70 och XC60 då. Så nu har vi förlängt dem med 60 mm. Även fjädrarna är specialbeställda, förlängda med 60 mm och lite grövre. Förutom det så är även länkarmarna utbytt till XC60 och det är för att kompensera för hjulvinklar för att det fortfarande ska fungera och gå och köra bilen helt enkelt. Även drivaxlarna är från XC60 för de är lite längre då än vad XC70 är. Och sen är subframen då nedsänkt 40 mm och hela drivlinan och även bakvagnen då är nedsänkt 40 mm för att allting ska fungera och det inte ska bli några konstiga vinklar. Och sen utöver det så är även motorfästen flyttade för att inte motorn ska hamna i någon konstig vinkel eller att det ska vara skav någonstans. Det enda behövt göra som åverkan på bilen, det är ju att slipa ur precis där rattstången går ner och själva korset sitter då för styrningen. Men annars än det så är bilen intakt och går att återställa till original. Så precis som fram så här bak så har vi förlängt och stötdämparen med 60 mm. Även fjädern är utbytt och specialbeställd då för att vara 60 mm längre. Som sagt, bakvagnen är nerflyttad. Och på toppen utav det så sitter vårt vanliga höjningskit som vi säljer i webbshoppen just nu. Som höjer cirka 20 mm till då. Och dekoren på bilen den har vi designat själv och satt dit då för att lyfta den här bilen ytterligare lite extra med alla de här extra detaljerna som sitter på den. Och längst där bak då har vi våra nya stylingvinge till V70 och XC70 08-16. Jag tycker att vingen var riktigt snygg, den passar de här bilmodellerna för länge taket lite grann precis som en vinge ska göra. Och längst ner här bak där hittar ni Simons sportsystem som vi också har monterat för lite ljuvlig sång från T6. Och det hittar ni också mer information om på vår YouTube-kanal. Och kommer man kunna köpa det här höjningskittet då? Ja, som det ser ut just nu så kommer vi att ta fram de här delarna och sälja dem i ett kit. Men vi har just nu varken uppgifter på pris eller när det kan komma att säljas. Och är du intresserad av att köpa det här kittet, då tycker jag att du ska lämna en kommentar där nedanför. Och såklart tack till Marcus Viking Store som har hjälpt oss konstruerat och monterat det här kittet då. Och det kan ni ju se i en annan YouTube-video som jag har gjort. Jag tycker absolut ni ska gå in och kika på den om ni inte redan har gjort det. Och hur är den att köra då? Jag kan säga att hade inte jag vetat att den här var höjd, då hade jag inte tänkt på det heller. Den ligger riktigt fint efter vägen, även i höga hastigheter. Så att där är det verkligen lyckas. Gillar du den här videon får du gärna lämna en kommentar. Prenumerera gärna på kanalen så ses vi i nästa video. Tack för att du tittade. Ha en bra dag.